Titta, 240 och 271 mitt ut. 258 med forskning. Ja, du. Imponerande. 1,9 svettimmar. Hur går det för Rickard? Ja, 196 in. Snyggt, snyggt. Kan vi få över 200-ringen? Kan vi få över 200-ringen på dräpan? Nilsson är på väg fram. Titta här, nu är Svarthålet på vänsterbanan. Men skallig kling går bort. Är det någonting som jag inte vill se nu? Så är det någon hundar i närheten? Är det någon som har hund här? Om vi har hund då vill jag att ni tar bort den. För när den här grejen startar, då kommer det leva mycket om här. Jag måste flytta med. Har de dubbat larven? Coolt. Det där vet jag inte om det var en larv heller. Och det nu, det där var ju det eget hittet på. Ja, de har väldigt lite fri, eller så mycket fritid och lite sol där uppe i Svarthålet. Är ni beredd, gott folk? Lyssna på det här. Det här är någonting för örongodis för oss som som jag vet inte om man ska säga gilla motorer, men ja, det här är speciellt. Svarthålet Racing, crew car. Ja, ni ser att de har en vajer emellan här. Och när de har fått igång det här gremäljerna och får nog mycket dragkraft, då sticker Jim Nilsson iväg. Prata lite på start. Plattan här, Stefan och Gunnar, jag vet inte vad det är. De här har ju... Man får ju igång dem här med hjälp av luft. Man får igång det här tryckpulssystemet så man kan bara skicka på lite bränsle och ge dem en tändning. Det är ju då de går. Men... det ska bli intressant att se. Eller kring gick i mål i alla fall på snitt 187, så släpper vi iväg Pavel Grelic och gärna golf 2 på höger banan. Sen har vi den här Maseraten också på väg framme. Det blir väl lite status här nu på speedbiten, man börjar se Maseratisar och Porschar och vad är det mer för dem? Vad hette den där när de tog nu? Daimler, Double Six. Varningssignal råder. Pulsjetsmotor på bana 1. Kanske håller på att sota ur han, har ju stått i 2 år. Och man tror som man lär sig mellan åren när han drar igång det här, men det är lika gott. Där får bestickarna här inne i golvet. Det är lite... Det är som lite spektakulärt det här, gott folk. Flaskorna, telefonerna, besticken och allting far åt pipsvängen här inne.
Jag måste vara beredd på nästa gång så jag får fånga prylarna här i luften. Det är som jag säger, man tror sig vara beredd varje gång man ska starta med, men det är man aldrig. Inget drag i galoscherna nu. Och där kan man inte direkt gå och tipsa om att hålla gnistgapet, pojkar. Där är utanför en annans jurisdiction. Ja, men det är som jag säger. Det är två års obeskrivligt väntan och uppehåll från detta evenemang, och vi är ju så glada att det är igång, för det finns ju inget annat ställe på denna jord vi får vara med om såna här spektakulära saker än här på Speed Weekend. Det är lite lustigt där med de här franska teamen, ni kanske kommer ihåg jag nämnde. Men det är mycket spektakulärt, en varma flod är de väl ändå väl, va? Det kan jag tycka, de kommer att komma tillbaka. De körde ju världsrekord som sagt var sist de var hit, och då körde de 254 så snabbast och 251 så fortast. Så nu fick han ju igång här igen, men nu har han knappast så mycket fart. Det är väl inte blivit en iskrig fart. Men främt är det! Och som sagt, det här får man bara uppleva på när man är på Speed Weekend. Det kan du berätta för alla ni känner som inte har varit här. Vi kommer hit till imorgon. Det här är vi här för.